Så, då har vi fått de här pennfacken på plats och resåren har ni sittandes där. Då ska vi sätta på så vi kan ha de här små krokarna. Ni tar de stora bitarna. Ni har två större och två mindre bitar som ni har gjort. Och vi tar dem längre här. Ni har mått, ni mäter från kanten och in på båda sidorna och markerar. Ni lägger på bandet, har gjort en markering på den från botten och upp där ni ska sy. Syr fast den runt den om så att den sitter där, men bara upp till den markeringen så resten ska vara löst. När ni har gjort det ska vi trä på själva kroken. Det jag glömde säga att ni ska ha sömmen uppåt. Den här sömsidan. Så ni får den fina sidan framåt nu. För då kommer vi vika över den. Och sy fast den med en liten smal sömsmån där nere så länge. Och då ser det ut så här. Och då är det att då kan den förflytta sig. Men sitter ändå stabilt kvar i locket. När ni har gjort det så vänder vi på hela paketet. Då ska ni markera. Står också på sidan 7 i mönstret. Från ovankanten, det vill säga där ni inte har de här klämmorna, spännena. Ska ni markera först en linje ner och sen ytterligare en linje. Den första linjen, där syr ni en söm i den. Nu är den ju rätt så randig, kviltad, så att det är inte så lätt att se. Men jag har försökt att markera lite med turkost här. Och lite ljusrosa. Den linjen ska göra att den ska vika sig. Locket efter det är tanken. Och sen så linje nummer 2. Där ska vi sy på det här strapklädda bandet. Ni kollar i mönstret vilka mått som ni får allt så det stämmer. Den syr ni fast på insidan av linjen. Så linjen är ritad här. Där lägger ni bandet. Och syr fast det runt om hela. Antingen så sätter man basting tape bakom om man vill det. Eller så kan man ta lite limpenna. Så sitter det där när ni syr. Eller så bara syr man. Det gör ni precis som ni vill. Sen tar ni ett värderade handtag. Och sen ska det då sys på ovanpå här. Kant i kant med yttersidan. Ni har även gjort markering på den. Står också i mönstret. Två linjer. Då syr ni kanten in, upp, runt och så är det här lilla krysset och sen så syr ni tillbaka igen. Så får ni handtaget sitta snyggt och det har jag gjort på den sidan där. När ni har gjort det och det sitter på plats, då ska ni ta fram er ficka. Alltså framficka A. Den ska nu sys på i kanten här. Och då börjar man sy fast uppe till vänster, syr vägen bort, syr. Är man nu som man vill vara lite effektiv så har man ritat och rundat hörnet. Och här ska vi ha en 3,5 inch cirkel. Så den är lite större än de vi brukar ha annars. Ritar den. Och när ni då syr här så syr ni ju strax innanför den linjen. Bort och likadant i den hörnan, innanför och upp. Tänk på att kläppen är innanför. Så att ni kan öppna och stänga er ficka. När ni har sytt det så klipper ni på den linjen ni har markerat. Och sen har vi en grej till vi ska göra på det här paketet. Ni ska markera från kortsidan och in. Och från långsidan och ner. Och däremellan ska ni sen dra en linje. Ni syr innanför. Och sen så skär ni på linjen. Då har ni fått på era spännen här och ni har på det här till pennorna. Och då ska bindingen på som ska sitta runt omkring. Och det gör ni precis som vi brukar göra. Att ni har er remsa, ni viker den på mitten. Syr på den från avsidan. Viker över den till rätt sidan och syr fast den med en stickning runt om. Så får ni en snygg och fin kant här längs vägen. Och sen lägger ni den åt sidan. Så. Sen ska vi ta fram den här långa. Nu är den ju helt bar egentligen. Jag som har sytt lite i förväg. Det ni ska göra på den här långa biten. Ni ska markera
Måtten står på sidan 8 i mönstret. Ni ska markera från vänstersidan och in. Och uppifrån och ner. Och den linjen som ni har från sidan och in, den behöver ni inte dra hela vägen upp. Utan, för då kommer den att synas. Så låt den gå en bit som ni har att följa bara. När ni har gjort de markeringarna så ska ni sätta fast den här där vi har med öglan, eller den som till spännet. Den ska ligga längs linjen i botten och längs kanten som ni har ritat här, eller linjen ni har ritat där. Ni ser fast den upp och det ser runt och det här är krysset i mitten. Och sen så ser ni tillbaka. Så att den sitter rejält. När ni har gjort det så gör ni likadant på den andra sidan. Ni har en på var sida. Ta fram det som ska vara er sidogrej. Ficka. Ficka. Sidogrej, ficka. Mm, såklart. Den ska då sys på längst man lägger den. Så den ligger längst på den linjen ni har markerat. Med räta mot räta. Syr fast den med en kvarts inch sömsmån. Viker upp den och över. Då kommer den ju att dölja den här bandet som ni har sytt här. Så ni bara ser själva krokan. Eller öglan eller vad vi vill kalla den. Här syr ni sen fast den med smal sömsmån längs sidan. En kvarts inch upp. Och smal sömsmån i den sidan. Ni ska även sy på binding på ovankanten här. Det kan ni göra innan ni syr det här om ni tycker det är enklare. Syr på den från baksidan, vänder över den och syr ner den på framsidan. Gör ni likadant så ni får två sidor. Här är den färdig. Och där har ni då fickan och själva bandet. Ni vänder på den. Ni ska även markera här på baksidan. Står också på sidan 8. Det är måttet. Ovankanten och in. Där ska ni sy då den här. Vad heter det, Åsa? Där vi ska lägga den här stabiliseringsgrejen emellan sen. Så det blir lite fast botten. Där viker ni in en kvarts inch plus en kvarts inch. Och så gör en stickning. Så ni får en snygg kant. Och det gör ni på båda kortsidorna. Lägger den mellan era linjer. Syr fast med smal sömsmån längs långsidorna. Låt den nu vara öppet där för annars får ni inte in grejerna i här. Så att öppet på sidorna, syr fast på långsidorna. Lägger vi undan det.